Feel the Benefit tillsammans med Magnus och Ljuse inleder V65-spelet. Och ja, det där var ingen dussin insats. Nej, han gjorde väldigt bra. Det blev en tuff inledning. Han kändes väldigt stark och gjorde det relativt enkelt avgjorde han också. Hur var dina känslor när ni landade utvändigt ledaren just efter den där inledningen på loppet? Ja, det var väl, det är klart, det blev ju inte optimalt. Jag körde en liten bit från start för att komma ner någonstans, men blev hängande så kom fram sen. Men det blev ändå rätt hyggligt att det gick ganska lugnt i 700 meter sen när vi kom fram, så han fick pusta ut lite grann. Han gjorde jättebra som kunde vinna någon. Och lite lämpligt kvar i klassen på V75, så får man väl tro att det kan vara nästa mål. Ja, det får väl Fredrik göra, men den här duger ju på V7, så är det. Grattis och snyggt jobbat. Tack så mycket.